Ja, fördelen med lite liksom ursligt väder är att man kan gå in i biosalongen. Och vill man se en premiär så är det lämpligt att göra det ikväll. Det är då premiär för Vilken jävla cirkus. Ska vi kolla lite? Det gör vi. Mm. Men du, visst sa du någonting när du... När du såg mig där första gången. När jag hade kraschat med cykeln. Jag visste det! Vad sa du för något? Se dig för din jävla... Nej, det tror jag inte att du sa. Skitsamma vad du sa. Jag hade rätt. Du hade en röst med mig direkt. Är det här vägen till toan? Nej, jag bara skojar. Jag är inte kissnödig. Jag har bara så väldigt, väldigt tråkigt där ute, förstår ni? Hur mår ni då? Mm. Vilken jävla cirkus. Och genomgående så har skådespelarinsatserna hyllat sig i den här filmen. Välkomna hit två av dem. Ni, er, Molly Nutley och Gustav Lind. Tjena. Ja. Är det är alltid lite knepigt att se sig själv, eller? Ja. Ja, det är ju fruktansvärt. Liksom. Det är precis som när man hörde sig själv första gången när man spelade in sig själv. Ja. Att man hatar sin egen röst. Men man, ja. Lite roligt. Nej, man vänjer sig aldrig. Nej. Det här är en film som naturligtvis är en cirkusinramning. Det handlar om möten och kärlek. Och ni möts i filmen och blir kära omedelbart, var det inte så? Ja, kärlek vid första ögonkastet. Ja. Mm. Men lite komplikationer längs vägen också. Vad är det som händer? Det tror jag inte vi vill säga. För då är det ju inte värt att gå och se filmen. Men precis som livet är så är det ju inte alltid lätt. Och så är det i filmen också. Det här med att få skådespela i en cirkusmiljö, ger det en extra dimension? Ja, för mig var det verkligen... Jag hade aldrig varit på en cirkus tidigare. Som tur är så skulle min karaktärfilm inte ha så otroligt så här, duktiga cirkuskunskaper innan han kom dit. Så att gick du på en resort? Det gav mig jättemycket och jag är liksom lite rädd för hästar och så här, och jag tyckte, för mig gav det någonting hela tiden att, liksom, att det var mycket att titta på så här, en helt ny miljö liksom, som både min karaktär och jag kastas in. Var det som med Martina Hags karaktär i en tidigare film när hon låtsades att hon sa att hon kunde vara akrobat och sen så kunde hon inte riktigt det när det verkade kom till kritan, det verkade arbetsamt. Så ska man inte göra. Nej, det var. Men hur var det att arbeta tillsammans? Det är ju ingen hemlighet att ni utvecklade en relation efter det och är nyförlovade. Stort grattis till det. Tack så mycket. Ja. Men jag förstod att att det var också någon slags konstnärlig kemi från början. Berätta om den. Ja. Men jag blev sjukt glad när jag hörde att det var Molly som hade landat rollen. För att jag tycker bara att tidigare tyckte hon var så liksom dynamisk och generös skådis. Och sen när vi lirade mot varandra så var det som... Alltså jag liksom aldrig varit med om det riktigt förut. Att det är så, att det funkar så bra. Att det finns liksom en... Det var några av de mest... Liksom, tuffa scener, alltså vi har liksom förberett oss ganska mycket och sen så bara var det så här bara, när man spelar mot henne så är det som att jobbet blir så enkelt på något vis. Så jag bara antagligen vad är generös skådis, vad betyder det? Ja, men som ger mycket och lyssnar på sin motspelare och liksom är närvarande med mig. Nu är det jag och Steffo liksom och sen så försöker vi. Är inte det själva jobbet? Jo, men det är inte alla så som Molly är det. Så Molly är en bra skådis helt enkelt? Molly är en jätteduktig skådis. Gud, vad är det här för morgon? Ja. Men det är Gustav också, han är helt fantastisk och verkligen exakt likadant tillbaka. Aha. Det var jätteroligt och alltså, men är du självlärd, Molly? Kan man säga? Det är väl inte. Alltså, man lär sig ju av de fantastiska människor man möter på vägen. Och jag har haft en lyx att växa upp med en mamma och en pappa som jobbar med det här jobbet. Och jag har fått lära mig hemifrån. Och det har varit otroligt. Så självlärd är jag inte. Jag tittar mycket på film. Det är inte alla som skulle vilja lära sig av sina föräldrar. Har det funnits ett motstånd där? Ja, till en början. Då ville jag bli veterinär. Jag skulle absolut inte bli skådis. Men sen nu, alltså lyxen att få jobba. Och mamma, alltså. Shit, vilken regissör hon är. Det är helt sjukt. Den stämning hon skapar på en inspelning. Och så mycket man lär sig av henne som regissör är otroligt. Vi har ju varit med i en film som Helena gjorde.
stängd dörr. Vi spelade oss själva, så det var inte så, svårt. Men hon var väldigt bra. Du har rätt till det. Att hon duttade grejer med Dan Ekborg som behövde duttas med. Ja. Men du går på teaterhögskolan fortfarande? Nej, jag har precis gått ut. Du har precis gått ut. Grattis till examen. Tack, tack. Ja. Ja. Men för du har inga traditioner alls, eftersom du kommer med en familj som sysslar med andra saker. Ja, ja. Nej, men jag är också så att jag hade liksom, jag hade aldrig varit på teater när jag kom in på scenskolan. Jag kommer också från en helt, liksom, som Molly sa, tittar mycket på film och tittar på människor och hur liksom, lärt mig av det, kanske. Finns det någon likhet mellan den här nyvunna erfarenheten av cirkus och teater? Ja, det är väl liksom, det är väl någon form av liksom performance som ska fram liksom, på båda håll liksom, att det är en värld som brinner väldigt mycket för vad den ska liksom producera och göra, och sen så är det den här magin liksom, som jag tycker finns på båda ställena. Mm. Ni är ju båda precis liksom i början av era skådespelarkarriärer och ändå så liksom, viktiga, om man nu använder det ordet. Men vad söker ni efter för utmaningar nu respektive? Nej, men vi har väl bestämt oss för att hitta balansen i att foka på livet samtidigt som att foka på karriären. Vad betyder foka på livet då? Att uppskatta livet, att karriären inte är A och O alltid. Hitta den balansen. Vi har ju precis hittat varandra. Ska vi satsa på det lite? Mm. Och sen samtidigt stötta varandra i att det är en ganska hård bransch. Mm. Men det är as nice att ha någon man kan få hjälp av. Mm. Ja. Vi önskar all lycka. Ja, verkligen. Och först med livet. Tack. Och sen med karriären. Tack så mycket. Tack så mycket. Bra ordning. Var det? Ja, tycker jag. Ja. Ja, ikväll kan man alltså se Vilken jävla cirkus på Sveriges biografer.